Evangelisten Lukas som skriver: Jesus kom in i Jeriko och gick genom staden. Där fanns en man som hette Sackaios. Han hade hand om tullen och han var rik. Han ville gärna se vem den Jesus var, men kunde inte för folkmassan, för han var liten till växten. Han sprang i förväg och klättrade upp i en sykomor för att kunna se honom, eftersom han skulle gå förbi där. När Jesus kom dit så såg han upp mot honom och sa: skynda dig ner, Sackaios. Idag ska jag gästa ditt hem. Sackaios skyndade sig ner och tog emot honom med glädje. Men alla som såg det mumlade förargat: han tagit in hos en syndare. Sackaios däremot ställde sig upp och sa till Herren: hälften av vad jag äger, Herre, ska jag ge åt de fattiga. Och har jag pressat ut pengar av någon, ska jag betala igen det 4-dubbelt. Jesus sa till honom: idag har räddningen nått detta hus. Han är också en son till Abraham, och människosonen har kommit för att söka efter det som var förlorat och rädda det. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare Kristus. Svaret är Estland. Så sa evangelisten och musikern Simon Ådahl för några år sedan till en man som han precis hade träffat. Jag vet inte om alla minns det, men Simon Ådahl var med i ett band som hette Edin Ådahl. De vann Melodifestivalen 1990 med låten Som en vind. Och numera så är han ute och predikar och förkunnar och sjunger i olika kyrkor runt om i Sverige och berättar om hur Gud har förvandlat hans liv och mirakel som han har upplevt. Svaret är Estland. En märklig första sak att säga till någon som man precis har träffat. Och det blir ännu märkligare. Det var nämligen så att den här mannen, som jag inte vet namnet på, jag vet inte om Simon vet det heller, han blev väldigt förvånad när Simon sa svaret är Estland till honom. Och sen berättade han: vi känner inte varandra, men för bara en minut sedan så bad jag till Gud: Herre, var ska min satsning på hjälpsändningar gå? Estland, Lettland eller Litauen? Ja, svaret var Estland. Och jag tror Sackaios har en liknande erfarenhet här, va? I texten vi precis läste. Han har klättrat upp i ett träd, han vill se Jesus. Jesus är lite av en kändis när han kommer till Jeriko. Och så tittar Jesus upp mot honom i trädet och säger: skynda dig ner, Sackaios. Idag ska jag gästa ditt hem. Och det här var innan Facebook. Det här var innan Google. Jag tror inte det fanns riktigt många sätt som Jesus på naturlig väg hade kunnat veta vad den där korte mannen uppe i trädet heter. Jag tror inte han hade en liten namn tag där det stod Sackaios, så att man bara kunde läsa det. Jag menar, jag bor inte i Timrå. När jag kommer hit, jag känner inte till vad den rikaste personen här i stan heter. Det är inte normal kunskap att ha. Och jag tror det är det som gör att Sackaios omedelbart tar Jesu uppmaning på allvar. Det är inte bara att Jesus är en Justin Bieber som är lite känd och att det är lite coolt att äta middag med Jesus. Utan det som gör att Sackaios tar Jesus på så stort allvar att han, när den här måltiden är över, kan säga: hälften av det jag har ger jag åt de fattiga. Det är för att han inser att Jesus är Guds son. Och den kraft som han bär på är övernaturlig. När Jesus identifierar honom som Sackaios så delar han vad man ibland kallar för ett kunskapens ord. Han vet något på övernaturlig väg som man egentligen inte borde veta. Jag tror det är samma sak som sker i Johannes evangeliets första kapitel med Natanael. När Jesus och Natanael möts för första gången så säger Jesus: här är en sann israelit, i honom finns inget svek. Och Natanael säger: hur känner du mig? Hur vet du vem jag är? Jesus säger: ja, men jag såg dig under fikonträdet. Och för ett antal år sedan då tänkte jag att Jesus menade han hade gått på promenad och liksom tittat på fikonträd och där, okej, där sitter en kille, ja, men det var Natanael. Men jag tror att
det som gör att Natanael då utbrister du är verkligen Messias, det är att Natanael då visste att det var ingen som såg honom under fikaomträdet. Att han var ensam där. Och när Jesus säger att jag såg dig, så berättar han att han är allseende och allvetande. Och att det är det som gör att Jesus verkligen är någon väl värd att lyssna på. Och det här är något som vi lärjungar till Jesus kan få ta del av. Paulus säger att den främsta andliga nådegåvan är profetians gåva, att höra Guds röst. Det är något som jag ofta ber om, och det är något som jag har erfarit. För 3 år sedan så åkte jag till Sydafrika. Jag gjorde fältstudier i mina freds- och utvecklingsstudier. Och jag hamnade ute i en liten by som heter Block B. Den låg bredvid Block A. Och där var det ett bröllop. Ett hejdundrande bröllop. 8 timmar tog det. Samlades hundratals människor i en gympasal. Och så var det en lång gudstjänst. Så när det hade gått några timmar blev jag lite trött. Och de hade kommit till punkt 5 på det 30-punktiga schemat eller något sånt där. Så jag gick ut, frågade om det fanns lite mat, en stor tallrik med fantastisk sydafrikansk vegetarisk mat som jag satt och smaskade på. Så kommer en man framför mig. Och så säger han hej och frågar vad jag heter, var jag kommer ifrån. Vi pratar lite grann. Och han blir väldigt exalterad när han hör att jag är från Sverige. Den här mannen hette David Sita. Han kallades för Prophet David i Block B. Han var känd för att ha en stark profetisk gåva från Gud. Och han sa att 9 månader tidigare så hade Gud visat honom en syn. När han såg en ung vit man sitta och äta utanför ett bröllop. Och Gud sa, den här mannen är från Sverige. Honom skulle du prata med. Det var därför han blev glad när jag sa att jag var från Sverige. Och vi hade ett fantastiskt samtal därefter där Prophet David delade vad han tror att Gud har för mig. Men som sagt, den här övernaturliga erfarenheten, det här dramatiska mötet med Jesus leder till en radikal förändring i Sackaios liv. En förändring som gör att han börjar ta samhällsansvar, att han bestämmer sig för att sluta vara rik, dela med sig till de fattiga och att återbetala de som han hade lurat. Han medger att han har ägnat sig åt falskt spel. Och det kräver mycket för att medge att man har gjort något fel, att man har begått misstag. Ibland har jag hört den här texten användas för att argumentera för att Sackaios egentligen inte är så generös. Vid ett annat tillfälle så säger Jesus till en rik ung man, sälj allt vad du äger och ge åt de fattiga. Här kommer Sackaios med hälften. Så kan man tycka, det är ju bara hälften så bra. Kom igen Sackaios, lite mer kan du väl ge. Men jag tror inte vi ska vara alltför hårda mot Sackaios här, för att det han uttrycker här, det är allt annat än återhållsamhet. Han säger ju inte bara jag ger hälften till de fattiga och nöjer sig där som att han ska ha hälften för sig själv. Utan när han säger att jag ska betala 4-dubbelt till de som jag har lurat, då tror jag han uttrycker någonting. Nu har han bestämt sig att han ska leva enkelt, så enkelt som möjligt. För att han inte ska belasta sitt samvete och för att han ska se till att de fattiga får det som de behöver. Och det här är ju utmanande, eller hur? Sackaios har ett möte med Jesus och bestämmer sig för vårt hem. Hur många möten med Jesus har vi haft? Hur mycket har vi gett bort? Hur mycket kan vi ge bort? Världsnaturfonden, WWF, de har räknat på hur mycket landyta den svenska livsstilen kräver. Och inte bara den svenska livsstilen utan alla länders livsstilar. De har kommit fram till att om alla levde som svenskar, då skulle det inte räcka med ett jordklot längre. För den mat
som vi äter, allt kött som vi äter, de kläder vi köper in, elektroniken, allting. Va? Det kräver naturresurser som täcker en väldigt stor yta. Som alla delade vår livsstil. Då skulle vi behöva kolonisera både Venus och Mars och Merkurius. 3,7 jordklot. Det går inte. Och det säger någonting om vikten av de bibliska texternas relevans i vår tid. Redan för 2000 år sedan så talar Paulus i första Timoteusbrevet om förnöjsamhet. Har vi mat och kläder ska vi vara nöjda med det. Det sa han då. Vad skulle han säga idag? När han ser vår konsumtionism och hur mycket grejer vi plockar på oss. 20% av jordens befolkning konsumerar 80% av jordens resurser. Och många av oss här idag tillhör de 20%. Det är så det ser ut. Jag tror att många av oss faktiskt skulle kunna klara av att ge bort hälften. Den stora utmaningen sitter här. I tanken. Och försöka anpassa sig till en annorlunda livsstil. Ett av mina favoritbibelord är första Johannesbrevet 3, vers 17. Om någon har av denna världens tillgångar och ser sin broder lida nöd, men stänger sitt hjärta för honom, hur kan Guds kärlek förbli den personen? Guds kärlek driver oss att vara generösa, att dela med oss till de fattiga. Och det fantastiska som dagens evangelietext berättar för oss, det är att Jesus ger oss den övernaturliga kraft som en sådan extraordinär generositet kräver. Det här är samhällsansvar i den heliga Andes kraft. För Gud kan göra långt mycket mer än vad vi kan be om eller ens föreställa oss. Hur mycket kan han då inte forma våra hjärtan till Kristuslikhet? Det står om den första församlingen i Jerusalem på pingstdagen som fylldes av den heliga Andens övernaturliga kraft. Det fick 3 resultat. De började tala en massa olika språk. De ledde mängder med människor till tro, uppemot 3000. Och de började ha allting gemensamt. Ingen var rik, ingen var fattig. Alla fick sina behov mätta. Arbetet som jag skrev på nere i Sydafrika hette Holy Spirit Development. Och den forskningsfråga som jag undersökte, som jag fick SIDA-stöd för att undersöka, det var: hur påverkar tron på mirakler biståndsarbete? I byn där jag bodde, som inte var blockben, där var jag bara på besök. Byn där jag bodde hette Backdoor, bakdörren. Stor avokadoodling, 80% arbetslöshet, väldigt mycket fattigdom, väldigt stark tro på Gud. Jag skulle tro att minst 95% av befolkningen var pingstvänner. Och det var kyrkor överallt. Och det fanns en sån stark tro på Gud, därför att i den stora nöden som de levde i så räckte det inte med mänskliga löften. Det räckte inte med vad ANC sa. Det räckte inte med vad biståndsorganisationerna sa. Folk vände sig till Gud därför att de visste att Gud kan göra allt. Gud kan rädda mig från min situation, oavsett hur mörkt de mänskliga och naturliga förhållandena ter sig. Och det var ett bergfast hopp som bar dem. Och som gjorde att de såg mirakler vid flera tillfällen. Som gjorde att många av dem kunde resa sig ur fattigdomen. Och tillsammans, med hjälp av församlingen, med hjälp av den heliga Ande, sprida Guds rike i den situationen. Den här texten avslutas med Jesu ord. Människosonen har kommit för att söka efter det som var förlorat och rädda det. Sackaios
var en syndare. Hans rikedom hade byggts på grund av att han hade lurat människor. Och dessutom så stötte han den romerska ockupationsmakten, vilket inte var en särskilt trevlig ockupation. Men ingen människa är bortom det. Ingen människa är bortom den otroligt rika nåd som Jesus ger. Och kyrkan får aldrig någonsin glömma bort att i vårt samhällsansvar så ligger inte bara det socialt ansvarsfulla, det ekonomiskt ansvarsfulla, utan även det andligt ansvarsfulla i att presentera i respekt och ödmjukhet som Bibeln föreskriver de glada nyheterna om att Jesus ger evigt liv. Och vad vi än går igenom här på jorden så finns han med oss, bär oss, gör mirakler i våra liv och öppnar himlens portar. Där ingen sorg, ingen död och ingen plåga längre ska finnas. Det är den största gåva som finns. Och i så många år hade jag ingen aning om det. Mina föräldrar är präster, båda två. Jag gick till kyrkan hur mycket som helst som barn, men jag lyssnade inte. Jag satt och längtade mig bort. Tänkte hem till Super Mario. Jag brydde mig inte om vad som sades i kyrkan. Jag tyckte det var tråkigt. Och när jag ser tillbaka på mitt liv så fattar jag inte hur kunde jag gå miste om det budskapet som förkunnades där. Men jag tror att mitt hjärta var stängt, det var låst. Men så, vid 15 års ålder, efter en tragedi i familjen som gjorde att jag tänkte över min egen dödlighet, som gjorde att jag insåg att mitt liv är så bräckligt, det kan avsluta vilken sekund som helst och då kommer jag inte minnas någonting som har hänt. Jag insåg tomheten i ateismen, tomheten i min övertygelse att det inte finns något liv efter döden, hur allting blir meningslöst. Och när jag gick i de tankarna och tog mig till kyrkan, för jag skulle konfirmeras, jag var tvungen att få de där anteckningarna i boken, då så lyssnade jag för första gången. Trosbekännelsens ord. Vi tror på de dödas uppståndelse och ett evigt liv. Gör vi? Tänkte jag. Det gjorde inte jag. Jag trodde att de döda låg kvar där i marken och sen var det slut. Men om det är sant, så är de bästa nyheterna som finns. Ingen politiker, ingen skådis, ingen kändis kan utlova något så gott som evigt liv i evig lycka. Så jag gick hem och jag var så glad. Jag tackade Gud, tackade för att du ger mig evigt liv. Men sen efter några veckor så kom tvivlet. Hur vet jag att det här är sant? Hur vet jag att det inte bara skickligt ihopdiktade sagor för att trösta folk? Så jag böjde knä i mitt rum. Jag sa, Gud, visa dig fram. Jag vill se dig. Jag vill möta dig. Jag vill veta att du är på riktigt. Jag vill inte bara läsa om dig. Jag vill se dig. Därefter så skedde det mest dramatiska bönesvaret i mitt liv. När jag gick och la mig, slöt ögonen, så såg jag Jesus framför mig. Hans ansikte. Jag tänkte, oj, var kom han ifrån? Kvällen efter lägger mig ner, sluter ögonen, ser Jesus framför mig. Kvällen efter det lägger mig ner, sluter ögonen, ser Jesus. I över ett år, varje gång som jag slöt ögonen så såg jag Jesus. Jag bad att jag skulle få se Gud. Och Jesus sa, jag och Fadern är ett. Jesus är Gud. Det gjorde att jag blev kristen. Och du som känner att du sitter där i trädet och Jesus går förbi och ser dig inte. Han gör det. Han ser dig. Han vet allt om dig. Både det fula och det vackra. Och han älskar dig. Mer än vad du kan föreställa dig. I vissa tillfällen så har jag fått känna
en liten del av Guds kärlek för mig, och det är helt överväldigande. Du som tror att Gud kan inte förändra din livsstil, du skulle så gärna vilja ta med samhällsansvar, men du sitter fast i gamla hjulspår. Jesus vill möta dig. Jesus kan och vill verkligen förvandla och forma ditt hjärta till Kristuslikhet. Och du som är rädd för döden, rädd för plågor, rädd för livets mörker, vet du att Jesus, han sviker aldrig. Och även om vägen med honom är tuff, i och med att vi följer en korsfäst Gud, så är de välsignelser, den härlighet som han utlovar, mer än någonting som vi ens kan be om eller föreställa oss. Första gången jag träffade Simon Ådahl var för 5 år sedan. Han kom till Uppsala, där jag var baserad då. Och han delade ett vittnesbörd som jag aldrig glömmer, som i mångt och mycket påminner om Sackaios berättelse. Simon var uppe i Luleå. Han hade haft ett möte där, ett väldigt bra möte. 3 blev frälsta. Han tackade Gud för det, gick in på en restaurang, beställde korv och sa halleluja, 3 blev frälsta, jag får käk, livet är gott. Det kommer in 2 män, 2 affärsmän. De hade varit på kick-off, skröt de om, och beställde öl, var väldigt glada i hatten och väldigt villiga. Så en av dem pekar på Simon och säger, där ska vi sitta. Simon tänker, ja, nej. Men visst, okej, välkomna, slå er ner. Så de här affärsmännen sätter sig ner. Och så en av dem pekar på den andra skor. Och säger, vad är det där för någonting? De där skorna var inne förra säsongen. De där är helt ute nu. Vad har du dem på dig? Och då känner Simon hur den helige ande talar till honom. Så han vänder sig till den här mannen och säger, du, för 15 år sedan så hände det här och det här och det här. Sen den dagen så gråter du på insidan och skrattar på utsidan, och det är därför du säger sådär. Då blev affärsmännen förvånade. Och den helige ande fortsätter tala till Simon, och han talar till den här mannen om hans misslyckade äktenskap, och han förlorar kontakten med sina barn. Och den här mannen bara grät och grät. Hans kompis med de fula skorna var tvungen att gå till bussen. Så han gick därifrån, men den här mannen satt kvar och bara grät. Och sa, hur vet allt det här? Vem är du? Hur kan du säga allt det här om mig? Men sen plötsligt så stannar han upp. Säger, nej du! Nu vet jag vad som försiggår. Det är dolda kameran. Ha? Jag är med i blåsningen. Ha? Och min vän, han är mullvad. Det var därför han gick därifrån. Ha? Då mannen hoppar upp och han börjar gå runt och leta efter kameror i blombuketter och alltihopa. Han hittar inga kameror. Och han kommer tillbaka till Simon och darrar. Och säger, vem är du? Jag har sett filmer, Bruce Almighty, där Gud uppenbarar sig som en städare. Vem är du egentligen? Och Simon säger, jag är inte Gud, men förstår inte att Gud talar genom mig och Gud har stämt träff med dig idag. Och då sa den här mannen, fattar inte du att hela min världsbild går i spillror här? Just då så var restaurangen tvungen att stänga, så de var tvungna att gå ut i snöstormen som det var då. Och där när snön piskade dem i ansiktet så tog den här mannen emot Jesus. Ja. Trots att han väldigt länge hade förlitat sig på pengar och alkohol, så kunde Gud tala in i hans hjärta genom att tilltala honom personligt. Det är ett väldigt dramatiskt sätt, men på ett samtidigt väldigt kärleksfullt sätt. Kunna peta hål på de skal som vi så ofta sätter upp för att skydda oss själva. I rädsla för att andra ska se vår mänsklighet, och i rädsla för att Gud ska kunna möta oss. Men det finns inget underbarare än det. Det finns inget underbarare än att höra Jesu ord om att han
kom för att rädda det som har förlorat. Låt oss läsa trosbekännelsen tillsammans. Vi hittar den längst bak i psalmboken, den apostoliska trosbekännelsen. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga Anden, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.